Hej och välkomna, vi är i Bryssel. Jag, Cecilia Wikström och Caroline Ravi som är vår praktikant. Och vi ska prata om kvinnor och jämställdhet, för en rapport som precis har publicerats visar att Sverige leder EU-ligan när det gäller jämställdhet, rätt klart. Men på två punkter så ligger vi faktiskt tvåa. Och det är när det gäller ekonomisk jämställdhet och när det gäller jämställdhet bland invandrare som har kommit till Sverige. Men vi leder när det gäller utbildning och hur man delar på hushållssysslorna hemma och så vidare. Vad säger du? Ja, jag tycker att det är kul att höra det här, och jag blir väldigt stolt över det. Jag tycker att Sverige är ett föregångsland för bland många andra i Europa när det gäller jämställdhet. Och jag har mött kollegor här som har slagits av häpnad när de har kommit till Stockholm och sett pappor dra barnvagnar. Och det visar ju att Europa ser väldigt olika på det här med jämställdhet. Jag tycker mammor och pappor ska dela lika på föräldraförsäkring till exempel. Men det är ju en otroligt avlägsen dröm i många länder. Generellt kan man säga så här. Jag tycker inte om kvotering. Jag tycker kvinnor med kompetens ska hävda sin rätt. Jag ser det vid universitetet där jag sitter som styrelseledamot. Jag har sett år efter år att det har varit fler och fler kvinnor som har disputerat. Fler och fler kvinnor som blir professorer. Och snart tror jag att vi måste kvotera in män just när det gäller utbildning. För att de är så himla långt efter kvinnor, efter unga tjejer. Men jag tycker att vi ska kvotera på ett sånt sätt då, så att det är fler män där barn och gamla är. På dagis och i äldrevården. Och mer kvinnor där pengar och makt finns. Alltså i bolagsstyrelser och på höga befattningar i näringslivet. Då tror jag så uppnår vi ett jämställt samhälle. Vad säger du? Jag håller med på flera punkter. Framförallt tror jag att föräldraförsäkringen är någonting som man behöver jobba på i många andra länder, men även i Sverige. I Sverige handlar det ju mer om att hur man ska fördela den. I Sverige handlar det om att man ens behöver ha en stark föräldraförsäkring, för det har man ju inte. Och sen också att göra branscher som idag är kvinnodominerade. Att det måste bli mer spridning på arbetsmarknaden, så att fler män blir förskollärare och fler kvinnor tar plats på chefspositioner. Och på tal om det så har valberedningen i Beijer Alma föreslagit att du ska bli styrelseledamot hos dem. Grattis till det. Tack för det, och det är ju otroligt hedrande och spännande för mig att få skriva ett nytt kapitel i livets bok. Jag har aldrig suttit i någon bolagsstyrelse tidigare, aldrig drömt om att få göra det heller. Och nu är det, kanske blir det så. Bolagsstämman är den 22, men en enig valberedning har givit sitt förslag, och jag känner mig ju kolossalt inspirerad att få vara med och bidra till det här fina bolagets framtid när det gäller analys, när det gäller strategier som man behöver utarbeta i en globaliserad, mycket hårt konkurrensutsatt tid. Och Beijer Alma exporterar till största delen inom EU, men faktiskt är verksamma över hela världen. Så att här gäller det att finna strategier så att det ska gå lika bra i framtiden och ännu bättre. Och jag har längtat efter faktiskt att jobba nära ett sånt föredöme som Anders Wall och Johan Wall och flera andra personer som jag har beundrat alltid och tänkt att någon gång skulle det vara roligt att få göra något litet projekt tillsammans. Och nu blir det ett väldigt stort projekt, och det är jag kolossalt glad över. Och dit har du tagit dig på helt egna meriter. För att gå tillbaka till studien, de länderna som ligger sist på den här rankingen jobbar sig sakta uppåt. Bland annat Italien har höjt sig med 12 procentenheter och Cypern också med 9 procentenheter. Tjeckien går bakåt och Slovakien går bakåt. Men vad kan EU göra för att hjälpa där de bästa länderna, till exempel Sverige, ska kunna hjälpa andra länder att lyfta sig vad gäller jämställdhet? Ja, det gäller ju sharing of best practices, att man visar på goda strategier som har fungerat och att man visar att det faktiskt går utan att man tar till lagstiftning och andra liksom tvingande åtgärder. Ibland när vi talar om jämställdhet här i Europaparlamentet så slås jag av att hur till exempel min medarbetare Astrid som här i Belgien har fått sitt andra barn, där man föräldraledig i 3 månader, och det blir väldigt bra barn av de barnen också utan att de är hemma i 18 månader. Så att vi behöver kanske se lite större på det här att utjämna skillnader i EU är ju inte någon
Det som funkar i Sverige funkar i Sverige. Det som funkar i Belgien funkar här. Och jag tycker vi ska se på det att jämställdhet kan vara olika saker faktiskt. Vi ska se att de är hemma i 6 månader. Vad säger du, Caroline? Jag tror att den sociala pelaren skulle kunna spela en stor roll här till att lägga fram förslag på hur man skulle kunna arbeta, och så skulle de länderna som skulle ha något att vinna på det här eller någonting att tjäna skulle nog kunna använda sig av de här, och i de fallen det inte hade funkat skulle man inte behöva använda sig av dem. Men jag tror att just sociala pelaren till att lägga fram förslag som då kan hjälpa kvinnor på arbetsmarknaden och få lika villkor tror jag skulle vara jättebra. Det är strategier och best practices, alltså att man visar på en strategi som har funkat i ett land. Då kan det ju vara så att de inte behöver uppfinna hjulet en gång till, utan man kan ta över det eller låta sig inspireras. För jag tror mer på det än på lagstiftning. Och det är bland annat att ge prisvärdig dagisplats. Mm, precis. För till exempel tar man ett land som Tyskland som är etta när det gäller välutbildade hemmafruar i Europa. De har alltså utbildat kvinnor i en väldigt hög utsträckning, och det är världens mest högutbildade kvinnor, hemmafruar som faktiskt finns i ett land som Tyskland. Och det är ju därför att det varken finns så bra äldreomsorg eller barnomsorg, och det innebär att många gånger är det då kvinnan som ser efter gamla föräldrar och sina egna barn, därför att det inte finns en struktur för det, att man har förskolan som är utbyggd så som i Sverige, som är bra för alla. Är det inte lite också en attitydfråga att man ses som en dålig mamma för att man inte ser det som självklart att vara hemma med sina barn? Jag vet inte, det är nog i så fall attityder som måste förändras. Jag var aldrig hemma sådär i 1,5 år. Jag tror att det blev galen. Jag började jobba efter 3 månader och det har blivit väldigt fina pojkar av mina barn. Du får sista ordet. Det behöver ske en attitydförändring, verkligen. Om vi vill att det ska ske på ett naturligt sätt, att man inte behöver kvotera så att pappor är hemma längre med barnen eller så vidare, då måste det ske en förändring där vart män i större mån tar hand om hushållsarbetet och barn. Det tror jag verkligen. Ja, men avslutningsvis, det är vi ju överens om också. Fler män där barn och gamla är, och fler kvinnor där pengar och makt finns. Tack så mycket, Cecilia Wikström och Caroline Ravi. Vi ses nästa vecka.